Ben up! Bro!
fan, du får blåsa lite nu. Bra jobb! Bra! Hej, någon byt på Leo här. Kom med killar! Jobbar vi det sista då? Kom med nu! Kristoffer, fan! Kom med till dig, vi får den! Bra, Kristoffer! Ser du mitt ögst? Jag tror nu att han faller idag.
Kom igen nu gubbar, vi kan bättre, kom igen! Kom igen killar, höjer vi det sista då, kom igen nu! Lyft nu då, kom igen! Akta bakom här nu också. Händer! Kom igen!
Bra, Kristoffer! Bra, man är in här, oj! Det är bra! Benjamin! Kom igen! Filmen sen. Så lite att dra i.